var Öldagsen då på Cooler Bears YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar. Kanalen som jag recenserar öl. Vi har något från Eskilstuna, det här är deras Mosaik. Det är en öl som heter Mosaik och Smash. En smakrik ale med frukt och citrussmak, krispig bäska, inslag av blodapelsin, stenfrukt och bröd. Smash-serien är bryggd med endast en humle och en maltsort. Wow! Det är som det Åkeshoff som jag drack häromdagen. Båda gott det här kan jag säga. Jag gillade den när jag drack den. Kreativ från oss på Eskilstuna Ölkultur. Kom in på 4,5%, kostar 25 spänn plus pant. Bäst före, jag vet att den är fett färsk i alla fall. 10.02.2023. Ett år framåt. Och det är dundersol ute, det är fan 25 grader på balkongen. Jag har solat topless, om man kan säga så, när man är man. Bara ta bort att det är lite smuts. Då så, vi öppnar skiten. Eskilstuna bryggeri, ligger i Eskilstuna. Eskilstuna ölkultur. Eskilstuna bryggeri. Döde. Det är något sediment som gömmer sig. Nej. Det ser ju dunder ut. Och det här är ju en session. Spelar ingen roll vad ni säger till mig. Nej, det står Eskilstuna Mosaik bara. Men för, och så står det IPA där. Det står IPA. Men jag kan se redan direkt. Det här är en session. Det här är en session IPA. Så den kan vara väldigt, väldigt lik. Typ en IPL kan det vara väldigt lik. Kan vara. Men den ska här ska ha mer bäska. Det här kan... Fan, det fanns ju så det... Det fanns lite där. Ja, skitsamma. Det fanns lite sediment. Den blev väldigt hazy där. Man ser verkligen skillnad på botten och toppen. I alla fall jävligt fin i färgen. Fan, den här ser riktigt jävla bra ut. Det är ju en 4-5. Det här är en folkis nästan. Ser riktigt bra ut faktiskt. Tar och doftar. Okej. Okay. Lite IPA-laktig, men... Det är en IPA, så den ska ju ha lite mer citrus, lite mer humle. Det här är mosaikhumle i. Och vad är det? Jo, det är en dunderhumle på steroider. Av citrasteroider. Man brukar säga att mosaiken är det. Oh, den doftar friskt, citron, lite apelsin, nektarin, lite stenfrukter. Vi har passionsfrukt. Friskt och trevligt, lite grapefrukt också. Doftar dunder, vi dyker in. Skål, solen. Tack för att du kommit tillbaka i år. Jävligt god. Jävligt bra. Måste jag säga. Det här är en session, precis vad jag vill ha. Jag vill som sagt, jag vill kunna dricka öl ibland utan att behöva bli så här, fan, jag dricker en dipa. Jag dricker en dipa bara somna på soffan, det är för mycket humle. Men en sån här, det kan man dricka en, två, tre styckna, fyra, femmer. Det är fan som en folkis. Dela upp det på dagen, ta en vid lunch, eftermiddag och så tar du någonting gott starkt till kvällen. Jag började idag med, jag började dagen med Matersbier. Och så tänkte jag, nej men vi fortsätter i den spåren. För ibland man dricker för någonting för, som är för mycket. Det, dagen blir ju kort. Alltså man blir trött och sömnig. Det är dags att gå och lägga sig. Så därför är de ölen som är lite starkare. En stark stout eller en... Ja, en dipa eller till och med ibland en nejpa. Så man ska hålla sig under 5% om du dricker öl på dagtid så som jag gör. Jag jobbar nätter och på dagtid så vill man kunna ta en öl när man är ledig så där utan att behöva bli berusad på något sätt. Det här är en sån typ av öl. Den här är frisk, den är trevlig, låg alkoholhalt, bra mouthfeel. Den känns liksom opastoriserad, den känns liksom... Jag vet inte om de har pastoriserat den här, men den känns liksom som att gästen är kvar. Den har en bra kropp, en bra mouthfeel.
Den är fortfarande lättdrucken, så här, lite torr i smaken, dry. Och sen har den en skön beska. En beska som liksom en IP, alltså om man jämför med IPL, kan man göra det? Nej. Ja, jag kan jämföra med en IPL, men den här har bättre skum. Den har bättre mouthfeel än en IPL kan ha. Så det här är ju en IPA. Det här är ju verkligen en session IPA. Den har väldigt mycket frukt. Den är väldigt fruktig, väldigt humlig. Tillsammans med en låg beska, eller medelbäsk faktiskt. Låg medelbäsk. Det här är riktigt bra humlad. Jättegott alltså från Eskilstuna. Jättebra. Så grejen är, jag drack faktiskt här om dagen en Åkeshoff. Om ni inte har sett den, så tyckte jag väldigt mycket om den. Jag gav den en 3,75. Och det var också en singelhoppad och en singelhumlad. Och nu när jag läste på den här, jag visste inte att den var det, den här. Men det var ju perfekt, och då kunde jag verkligen jämföra vilken av dem är godast. Båda är lika goda på något sätt. De är på hög nivå. Alltså lika goda, alltså det är lite svårt att säga det här. Det är också för att den här har mosaikhumle. Den andra hade citra, tror jag. Någon av de humlorna. Och grejen är, mosaik är citra på steroider. Så den här har liksom mera fruktsmak, mera av humligheten, utan att behöva humla mer. Medan citran håller sig mer till, den har lite mer bäska. Den här har lite mindre bäska, mer fruktig, jordig på något sätt, så här jordnära. Jävligt trevlig. Jag gav den 3,75, det är ett välgodkänt. Grejen var, den ligger på 5,6%, så att den har ju en advantage där. Den har faktiskt en övertag där, att den är på 5,6. Och den har väldigt mycket bra smaker och väldigt bra. Men grejen är att den här är på 4,5 och den smakar lika bra som den. Hänger ni med? Den smakar lika bra som 5,6% av den. Så därför säger jag att den här vinner över Åkeshoff. Åkeshoff var dundergod, men alkoholen drar ner betyget lite. Om den har väldigt hög alkohol, men den motsvarar ändå inte, till exempel den här motsvarar alkohol på 5,6, så är ju den här bättre enligt mig. För då kan du få någonting gott utan att behöva få i dig massa alkohol i onödan. För jag dricker öl för det är gott, inte för att det är, jag vill komma åt alkoholen. Jag dricker öl för att det är jävligt gott. Sen alkoholen är ju, alltså det är ett sätt att öka smakerna. Det är så jag vill se alkoholen i ölen. Det ska vara ett sätt att öka smakerna. När alkoholen går upp, då ska smakerna också upp. Men om alkoholen går upp och smakerna liksom inte hänger med och alkoholen bara springer iväg, då är det fel recept. Receptet måste vara att smakerna måste hänga med. Och där alkoholen börjar spinna iväg, då ska man stanna. Då ska man ta tillbaka bryggprocessen hit där alkoholen inte gör någon nytta mer. Den här är dunder. Jag gav den förra 3,75. Den här vill jag faktiskt ge ganska högt. Nej, jag ger den en 4. Jag kommer ge den en 4. Så den fick i alla fall högre än den förra. Fast det var en 4,5. Och det är starkt. Det är starkt för en contender, en underdog på 4,5%. Kommer upp och knocka någonting på 5,6% som smakar ändå jävligt nice. Och det här är ju som sagt en Eskilstuna mosaik. Och det här är ju en session IPA. I amerikansk stil. Det här är verkligen amerikansk stil. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. En 4. Mycket väl godkänt minus minus. Eller väl godkänt plus plus. Något utav dem. Ni bestämmer. Men en 4 utav 5. Vi ses. Skål.